Jag vill påminna Singer som har tagit medaljer och hämta dem och till även hit poliserna som är lite hitvisande som får poliserna som finns med dessa medaljer. Sen vet jag att hittar ni väl och har en hel del nya de vill bli av med så får vi lite och hämta en flaska och sedan mot den här nya filmen till Snapchat. Här har vi en ny seger med Andreas Hurt som är i den som väntar 66. För att Kristoffer Andersson som är i den 36-67 och sen har vi Claudius Schreck på tiden.